Tjena, jag heter Glenn. Ibland är det kul att testa nya saker. Man vet ju aldrig vart man är på väg egentligen, utan man går där i sitt ekorrhjul och snurrar och snurrar och snurrar. Men nu har vi bestämt att få testa lite nya grejer. Vad som helst, kan nämna allt mellan himmel och jord. Samla frimärken eller klistra, ja, någon jävla skit. Ja. Hur svårt kan det vara? If I were doing this. Hallå, Gubbe! Göte Elf! This is a fantastic thing. Idag ska jag vara turistguide på en båt. Hallå, hallå! Hallå! Hej! Hur gör man så eller fan? Ja, så. Hej! Hallå! Vad ska du göra? Jag tänkte... Alltså, turistguide, det kan inte vara så jävla svårt, eller? Nej, vi kan testa. Har du lust att hjälpa mig lite med detta, eller? Absolut! Tack! Du behöver arbetskläder och du behöver ett manus. Vi ska gå igenom lite hur det funkar innan också. Men du kan få följa med mig in här. Men hur svårt kan det vara? Vadå? Nej, det kan inte vara så svårt, nej. Vi... Nej. Bara inte mina fjantkläder. Vad ska vi ta vägen nu då? Ja, du ska få arbetskläder då. Så här inne har vi lagt fram lite kläder till dig. Okej. Okay. Så det är bara att gå in och prova helt enkelt. Tack så mycket. Så syns vi när du är klar. Tack. Jaha. Ska vi se. Nu jävlar känner jag mig som en superguide. Det skulle ha varit i Grand Canyon. Med en luftballon. Så klar. Skor kan man... Perfekt! Titta! Jag älskar att sätta namnskylten där. Du kan nog flytta upp den lite. Vadå? Hit upp? Vadå? Går den i sönder? Nej, men du har en magnet på andra sidan. Du kan sätta. Och den jäveln satt ju fast här inne och sorry. Men vi vet inte vad den är med. Eller om man gör det på andra sidan. Men det där blir bra så länge. Ja, perfekt. Åh, oh, jävla. Nu är man med i bilden. Ah. Peace! Men du, vi ska gå igenom lite hur, ja men konkreta tips på hur du kan guida eller vad du ska tänka på. Så du kan bara sätta dig här i skolbänken helt enkelt. Så lyssnar jag på dig. Så lyssnar du på mig. Ja. Yes. Och sen får du testa själv också. Jag måste inte tycka en massa jävla grejer och skit eller? Nej, inte nu. Nej, jag ska gå igenom lite och så ska du även sen få testa tanken att guida. Här är nämligen ditt manus. Okej. Mm. Det låter bra. Ja, jättebra. Men jag kan inte komma ihåg detta utantill. Det går ut. Det första är väl att vara engagerad. Se gästen. När du står på båten så kommer du se deras ansiktsuttryck. Vad verkar de vara intresserade utav? Se till att prata mer om det. Om du vill prata om läppstiftet så, och du ska säga det på engelska så kanske... Det... Måste man köra engelska också? Ja, jag är rätt bra på engelska, så det är inget problem. Man ska köra både engelska och svenska. Vi översätter från svenska till engelska, okay. Gör vi. Och så är det viktigt att tänka på, när du guidar så står du längst fram på båten. Och då sitter alla ner. Och det innebär att ditt vänster är deras höger. Och deras höger är ditt vänster. Så du, om vi säger att här då är ditt vänster. Här är läppstiftet, säger vi. Ja, men då säger du att till höger, fastän det är ditt vänster. Oh, är... Ja, det är lite klurigt. Man ska säga tvärtom alltså. Tvärtom. Det där kommer ju aldrig komma ihåg. Höger och vänster. Ja, här ligger Ulvi till vänster. Du får ta hjälp av Claes där bak annars.
Säger han då? Eller ja, men han får göra så här om du gör fel. Han precis höger, vänster. Det kommer lösa sig, det kommer gå jättebra. Inga problem. Herregud, jag är supertaggad. Vill du testguida framför mig kanske? Ja, jättegärna. Ja, ja. Men... Du kan komma och ställa dig här så sätter jag mig ner och så ta upp kepsen lite bara. Så att man ser. Ja, det är riktigt. Ja, okej. Ser lite bättre ut. Så. Okay. Inte så... Ja. Tjena, jag heter Glenn. Och jag ska guida dig runt Göteborg igen nu i alla floderna här. Jättebra. Vi kan ju åka förbi Fiskekyrkan och Ullevi och hela den här skiten och Vallalabadet och Universium, hela Liseberg och allt annat. Det är inte alls där som står i manuset. Nej, men jag bara improviserar nu. Ja, varför inte? Vi ska dock inte åka förbi de platserna. Kan du inte testa en gång till och så du kan kolla lite nu i början. Kommer lära dig. Ja. Okej, men kan vi säga så här. Det var alltså så här att alltså nästan 400 år sedan. Det var någon snubbe som hette Gustav II Adolf som står på staty på Gustav Adolfs torg. Han öppnade allting runt omkring. Välkomna till den här touren nu med paddan. Vi börjar på 1600-talet, 1621. For you who doesn't understand Swedish, I'm sorry. I should have been more careful. If you know what I mean, Gustav II of Adolf, he grounded this city. Våra grannar norrmännen och danskarna ville också åt den här platsen. Men han bara skit på dem, Gustav II Adolf, han tog bort de andra. Väck, väck. Anything more you want to know? Something else? We've got Ullevi, fantastic arena football. Men det står till höger här ser vi en gul kyrka. Ja. To the right hand side, hey, we have a yellow church. Precis. But you told me earlier here that if it's right, I have to say left. Ja, men inte om det står, när det står i manuset så utgår den ju från att det är gästernas höger. All right. Men du ligger den på höger sida då, eller? Om du åker, när du efter du åker förbi pedagogen så har du sen... Yeah, I'm standing in front of them. Yeah. Din höger sida, deras vänstra sida. If I be doing this, here on the right hand side, precis. Now I got it. Att jag står så här och de sitter så här. Det tror fan att det är olika vänster och höger. You're from different countries. There is a problem when you go under the bridges. Just sit down during the whole race. Håll in kroppen i båten. Precis. Så det är lugnt. Ja. Det är väl också det man... Don't forget the float west. Safety, what do you call it? Life jacket kan du säga. Life jacket, ja. Jag tänker att här har du manuset och så är det dags för att gå bort till Kungsportsplatsen. Ja, fan jag känner mig fullt, alltså fullärd. Hur svårt kan det vara? Här kan man ju fan inte stå. Hej Glenn, vad bra att du är här. Hello. Hej, välkommen. Tack så mycket. Det är massa folk som väntar, så okay, kom in och jobba direkt. Så ska vi se, du kan sätta dig här så ska vi börja sälja biljetter på en gång. Okay. Hallå! Är det någon som vill ha en biljett? Här kommer den första, underbart. Och du heter? Filip. Japp. Vad är två? Okej. Okay. Ja. Vänta. Det är skit så här. Ja, så. Varsågod. Tackar. Ha det. Ja. Hallå? Ja. Nu skit det så här. Ska vi se. Då får vi dra ut den här laddningen. Det är inte min starka sida, tekniken. Men den ska vi inte ha. Varsågod. Tackar. Ha det jättegott. Har du öppnat mig också? Ja, ska du också en? Jag tror det är... Vänta. Så, varsågod. Ha det gött. Hello. Tack. Två, ja. Hallå.
32 Oslostorget. Ja, ja, ja. Varsågod. Tackar. Ha det gött. Nu är det dags att åka paddan. Batteri... Ska vi ta två enkla till Fredrikshamn? Nej, men Fredrikshamn, nej, det kan ni glömma. För det går så långt stopp. Går det inte. Ja, varsågod. Vad fan är du ifrån då? Jag kom från Arvidsjaur, jag vet inte. Jag har hört talas. Ja, men så pratar du inte innan. Jo, du har gjort det. Det lät ju som rikssvenska, vad fan. Va? Nej, jag pratar sådär. Då ska vi skynda oss göra ett utrop här innan vi börjar med att guida. Mm-hmm. Så då trycker du bara på den här on-knappen. Och efter att du hör signalen så säger du det på svenska och engelska. Så nära. Men jag har ingen signal. Ja, jo, den har gått. Har den gått upp? Ja. Tjena, kära gäster. Kindly prepare your ticket. Remember. Ni som har biljetter till denna tur är välkomna till kajen och kajvärden hjälper er ombord. Jag heter Glenn Hysén. Halleluja! Jag lite så här kanske. Är det lite tajt? Eller det går? Nu jävlar! Ja? Det var länge ingenting. Hur svårt kan det vara? Åh jävlar, jag tappade den här. Vänta. Och efter pausen, då går det ännu bättre. Du kollar på hur svårt kan det vara med mig, Glenn Hysén. Nu fortsätter vi. Ah. Peace. Du får den här räknaren av mig. Ja. Ja, och så säger du, du bara tar emot biljetterna och så kan du säga att de ska sätta sig lite utspritt där borta. Ja, hej. Sätt dig lite utspritt. Ja, tack. Två stycken. Ja. Hoppa att det är omkring i samma grej där nu. Hej. Hej, tjena. Åh, jävlar. Vänta. Jag går med två gånger. Tack så mycket. Du kan åka tillbaka också. Åh, jävlar, jag tappade den. Vänta, jag måste... Vänta. Sätt dig där, det finns plats där nu. Inte de blåa, utan de andra där. Ja. Hej. Tack så mycket. Ha det jättegott. Ja, en till. Ja, tack. Ska se. Den är lite liten. Om du tar en lite större variant. Eller? Ja, precis. Den här är till en bebis. Jaha. Okay. Så, ja, men precis. Den blev bra. Bra. Ja. Så, tar du den där bara så. Stoppa in armen där bara, det är lugnt. Så. Så, där. Så va? Och så har du remmen där mellan benen också. Ja. Det lät ju jävla bra, remmen mellan benen. Det är ju, ja. Så, tar du med den farsan och så går du in. Tack så mycket. Ja, tack så får du den igen av mig. Tack. Vänta. Så ja, vänta. Jag måste vänta. Så ja, kanon. Tack ska du ha. Så ja. Hur många fick du nu? 40. 40? Ja. Ja, det är 40. Ja. Mm. Du kan gå mellan dem om du vill. Samma som jag har biljetterna alltså. Det är så jävla grymt. Hej alla underbara människor. Jag heter Glenn Hysén. Jag är er guide här idag. Nummer 1. Ta på er flytvästar. Den ligger under bordet. Eller under stolen. Kan ni resa er upp? Så böj ni stolen framåt. Så hittar ni en resväska. En flytväst. Så att ha den i beredskap ifall det ska komma en svallvåg. You don't have to take it out, but in case of emergency. And now we're backing out here now from the this little bridge. And Klaus is steering the wheel at the back with the rudder. If something goes wrong, blame him. Klaus, sit down. So yeah. Är ni redo? Ja. Är ni redo att ducka? Nu ska vi in här under Ladugårdsbron. Jävlar, nu regnar det! Oj. Nu har vi kommit ut på turen då. Ja. Så att, då kan du kolla där i början på manuset. Berätta lite historia om staden och så. Här föddes Gustav II Adolf i Waldenstamhuset där.
Nej, men det var ju Gustav II Adolf. Han stod ju staty på Gustav Adolfs torg. Men nu är det ju så här att det här är ju en Ullevi ligger här borta. Där spelar ju alltså IF Göteborg. För er som inte... For you for English, the magic arena over here, it's called Small Ullevi. Hello! How you doing? You all right? Where are you from? Here. Are you from here? Yeah, that's fantastic. Yeah. I thought, forget it. And on my left hand, no, your left hand side, Alphonse Åberg, know this little bald guy? He's a serie figure. Kan du säga att de ska passa sina händer stay och down. Fingrar? Håll dig lågt nu. Gärna lägg på golvet. On my right hand side. Eller left hand side, men den är rätt fram antagligen. Ja. Så bara step down your head downstairs. So. This is a very... Här slussades faktiskt båtarna upp och ner genom Göteborgs kanaler en gång i tiden. In English it's this is a very nice sluss. Watch your head now. Step down. Duck. As Donald. Now we have the trams in Gothenburg, 1786. I think the trams were the horses took them forward. Yeah. Här kommer vi då fram till Gustav Adolfs torg. Här ska staden ligga, eller fan säger han. Och nu när vi kommer ut här Glenn, då ställer du dig upp. Här har vi alltså Gustav II Adolf med sin fula hatt, eller vad ni kallar det. Hallå gubbe! Jag har precis börjat bli guide på paddan. Kom en bro här. Ja, nu kommer en bro, nu ska jag sätta mig ner. Ja. Ja, till höger, till vänster då, från er sida om man säger så. Säger du så här att Stadsmuseet ligger där. Ett besök där är ju en ganska god inblick vad Göteborg handlar om. Här har vi han, potatiskungen. Ja, svenska folket fick tydligen reda på att det fanns någonting som hette potatis på 1500-talet. Ja, och det är han som står där. Den andra bron som kommer här nu är tydligen den här cheesebron, alltså ostbron på något sätt. In English, cheese bridge, and in German, look at your left hand side now. Nu ser ni en osthyvel. Där var den, där kommer den, osthyvel. Kolla. Welcome to Göta älv. This is a fantastic thing. And we have abborre, makrill, torsk, and ål. Ål! Det är operahuset här och så är det läppstiftet där borta. Och ni kanske förstår why it's called the läppstift. Det här stora skeppet är Viking heter det tror jag. Där har jag varit många gånger och festat och haft det skittrevligt på typ en sportbar där man kan se på Liverpool, IF Göteborg. Vi ska vända upp nu mot vinden och det kommer skvätta. Så att, har vi stänkskydd? Ja. Så att jag kan ta någonting. Oj. Du kan rulla ut den så du har två händer så här. En stor fördel att de är blåa. Så det är... Den som är liksom mittenpinnen, den ska du sätta här i hörnet. Jag kan... Sen sätter du den andra pinnen i hålet som är där. Du får dra under den här personen inte. Men det här är ju mina gamla hoods här borta. Det ser man Visingsplatsen med höghusen där borta. Vi hade en så jävla bra uppväxt. Det var innan allt gick åt helvete då. Vet ni vad detta kallas då? Gran Canaria heter det. Och vad är det egentligen? Götaverken. Götaverken var det. Så det var här man byggde båtar och sånt kan du berätta för dem. Men att man har lagt ner det idag. Ja. Det byggdes båtar har jag fått reda på nu tydligen.
Men det är nedlagt idag. Jag vet inte varför, men... På grund av den stora skeppsvarvskrisen. Vad heter den, sa du? Skeppsvarvskrisen. Skeppsvarvskrisen. Ja, om ni ser det här nu, på vänster sida av mig här står hon där uppe, sjöjungfrun där. Hon är alltså en änka efter en sjöman, för hon föreställer alltså alla änkor som blev av med sina män under andra världskriget. Första. Det var ju bedrövligt tråkigt naturligtvis. Massa av sjömännens namn. Alla sjömännens namn står ju på pelarna. Och det står ju bara Glenn och Glenn och Glenn och Glenn står ju fan överallt. Jag måste göra ett ärende tyvärr. Excuse me, I have to do a job. And not the job you think about. Yeah. So that's it. Klaus, remain here. Tänk att jag var så jävla bra på geografi och historia. Herregud, och höger och vänster. Det är ju helt otroligt bra. Hur svårt kan det vara? Ja, herregud, nu undrar om i båten vad jag håller på med. Men, ja. Det gör jag också.